Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Mästerkocken. Och idag ska vi laga till en rätt för alla. Ja, du hörde rätt. En rätt som alla kan äta, oavsett om du är vegan, glutenintolerant, mjölkallergiker. Jag bryr mig inte, du kan äta det. Då kanske ni undrar, hur har vi tänkt att göra någonting som ni alla kan äta? Nu har du verkligen målat in det i ett hörn. Ja, men nej, jag har lösningen, för jag har nämligen någonting som funkar för allt. Det är både glutenfritt, veganskt, mjölkfritt, sojafritt, ekologiskt och frigående höns. Jag har tänkt tillaga en sten. Svar på det, jag har ingen aning. Jag bara gör som kommer mig till. Då tar vi kniven och så hackar vi den så här. Ja, det gick ju inte så bra att hacka den här stenen. Så vad vi gör är vi kokar liksom som den är. Det är liksom, man behöver inte hacka och fixa till en massa för att någonting ska vara delikat. Särskilt när man håller på med en sten. En sten, den är bra som den är. Precis som en människa. Så låt oss nu koka den här lilla rackarna. Ja, då har vi stenen i grytan. Och då är det bara att vänta ett tag tills den är färdigt. Nej. Ni ser så kokar jag på en platta för att jag tycker det är liksom, det är skönt att använda den moderna teknologin för liksom att få igång ditt kokande vatten. Det finns ju de som är lite mer retro och använder så här lägereldar, men alltså det är inte riktigt min grej, känner jag. Det här är liksom, det är mer, inte natural, men liksom det är min grej liksom, känner jag. Det här. Det man kanske tänker på när man kokar en sten är att sten är typ samma sak som jord. Alltså Gud, han skapar ju människan av jord. Så tekniskt sett så är det här också något för kannibalerna. Se, jag tänkte på alla, va? När vi är färdiga med stenen så är det bara att äta den. Jesus säger ju att den som är fri från synd, han kastar första stenen. Jag är ju fri från synd, så jag äter den första stenen. Ja, man måste ju alltid testa saker när man äter dem, även om stenen inte ser så god ut. För ifall du inte testar det så får jag veta hur det smakar. Så liksom, innan jag testade Kalles kaviar med banansmak så visste jag inte hur kaviar med banansmakade. Nu vet jag.